Det här avsnittet är ett sponsrat avsnitt från Comic-Con Göteborg. Eller Comic-Con Nordics. Ja. Ja, men det är Göteborg vi ska till. Hej man! Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt här på Inga Konstigheter. Det är jag som är Figgen och det är som är Thomas. Hallå. Idag ska vi äta kebab. Det ska vi. Gud vad länge så åt kebab. Du har en klassisk kebab-tallrik här med blandad sås. Mm. Jag tänkte ställa en fråga först till publiken. Hur äter ni er kebab där ni är ifrån? Vart är ni ifrån och hur äter ni kebaben? Vad är det för typ av sås? Det här är en yoghurtbaserad sås. Mm. Vissa har ju sån tomatgegga på mer. Ja, men den här är väl... Ja, just det, just det, just det. För det här ser ut som att det har varit en vit sås. Plus att den har blivit blandad. Och sen har du fått en vanlig vit. Exakt. Men den här ser inte helt vit ut heller. Nej, den är lite... Vet inte riktigt. Nej, men den här röda, det är som tomatsås. Vi är då från Örebro, och då äter man det så här i alla fall. Mm. Ska se här, jag har valt en vegetarisk kebab som ser ut så här. Ja. Det ser ju nästan köttigt ut. Ja. Vad är det för något då? Älskling, vad är det för någonting? Det är veteprotein. Veteprotein. Det är veteprotein. Mm. Ah. Det är sån här seitan kanske. Jag tror det. Min håller själv. Jag tror det, för jag köpte på Ica någon gång också. Så. Just det. Mm. Mm. Jag är jättehungrig. Mm. Apropå med, ja, med vegetariskt, veganskt och så vidare. Visste du att fikon inte är vegetariska? Vadå? Mm. Jo, det är nämligen så här, när fikonet produceras, som inte är ett bär utan en inverterad blomma typ, så finns en stekel som vill lägga sina ägg i fikonet. Och den lägger sina ägg i hanfikonet. Människor äter då honfikonet. Hur man ser skillnad vet jag inte. Mm. Den här steken kryper in i fikonet, tappar sina vingar och lägger ägg och dör. Mm. Och sen så tar fikonet, absorberar djurets protein och hjälper till i bildandet av frukten. Mm. Liksom. Men ibland så händer det att de här steklarna då är lite... De är kanske lite på sniskan och sen så kryper de in i ett honfikon istället för hanfikon. Där kan de inte då lägga ägg för att det är för trångt. Så då tappar de vingen och bara dör där. Och då absorberar honfikonet det här animaliska proteinet. Så att fikon innehåller animaliskt protein. Därför är du vegetarian, ska du inte äta fikon. Mm. Jag kanske är mest strikt vegan, jag tror. Ja. Ja, alltså. Eller strikt vegetarian, jag vet, det beror lite på vad man, hur strikt man är. Mm. Men veganer absolut ska ju inte äta. Nej. Kommer du ihåg när du åt kebab för första gången? Nej. Någon slags kebabprodukt? Nej. Vad jävlar. Pizza kommer jag ihåg. Men inte kebab. Mm. Sen kan jag ha fel i mina minnesbilder. Men pizza var dagen då muren föll. Morsan och farsan, de gick och köpte pizza. Farsan körde Quattro Stagioni, kommer jag ihåg i alla fall. Och sen så... kollar de på tv och då har så här vaga minnesbilder av Berlinmuren att de står och sitter där och hackar och så vidare. Men det kan vara efter konstruktion, det är svårt där med minnen liksom. Och 89 är det. Mm, exakt. Mm. Då fick jag smaka lite pizza. Men sen kommer jag då ihåg att när jag var 10 så var vi på Mallorca. Mm. Och då åt jag inte pizza, för då fick jag för mig att jag inte gillade pizza. Mm. Så var vi på så här Bamseklubben, jag och lillebrorsan då som är 3 år yngre. Jag var 9 och han... 6 år gammal var han. Mm, ja, ganska enkelt. Så att han var med i lilla bamsklubben och jag var med i stora bamsklubben då. Mm. Men sen var det någon utflykt där vi skulle åka go-kart och jag fick åka go-kart och han fick rida på åsnor. Jag vill säga, kära, jag var mer nöjd med min dag än han. Och sen skulle båda bamsklubbarna då samlas och äta på någon restaurang. Och alla åt pizza utom jag och Johan. Och alla bara så, åh pizza, vad nice! Och så, vi bara, vi äter inte pizza. Så vi fick spagetti med köttfärssås istället. Mm. Och nu har ni tagit igen det. Mm-hmm. Några gånger då. Med råge. Du då? Pizza kommer jag inte riktigt ihåg. Pizza var någonting sånt som fanns, liksom som jag växte upp med sådär. Men som mina föräldrar köpte och så. Men däremot kebab. Jag hade faktiskt aldrig ätit kebab innan jag flyttade ner till Gävle. Och till Gävle flyttade jag för att gå på gymnasiet där. För 14, 15? Ja, jag skulle fylla 16 i år. Okay. Så smart var jag inte. Ja, nej, men så jag var ganska gammal. Mm. Jag vet fortfarande inte om min mamma har ätit kebab någon gång. Men det har hon. Ring din mamma och fråga, har du ätit kebab? Men sen finns det väl ganska mycket olika sorters kebab också. Kebab är väl egentligen, betyder väl typ kött på spett. Mm. Typ. Det finns ju
döner kebab, den turkiska, det är ju nötkött då. Sen finns det ju med fläskkött också, det är ju såhär gyros. Sen heter den Iskander kebab och det är en massa bröd och grejer i också. Ni får gärna kommentera om. Kanske finns fler sorter. Om vi har fel om de här sakerna. Det tror jag inte, vi har inte fel. Vi jobbar inte med fel. Nej. Kebab skiljer väldigt mycket från ställe till ställe. När jag åt kött, då fanns det vissa ställen som man föredrog. Dels så var det ju sås och så, men även själva den här köttstocken. Men många av de här köttstockarna, de kommer från samma ställe. Undrar om det är Eskilstuna. Ja, Eskilstuna kebab tror jag de heter och sånt där. Så egentligen borde det ju smaka ganska likadant, men det kan skilja väldigt mycket. Finns inte kebab på får också? Det borde det göra, tänker jag. Finns säkert. Något av det godaste jag har ätit ever, det var vildsvinskebab. Åt jag på augustibuller 2004. Skulle ni vilja ha en sån här mugg? Då har vi faktiskt en webbshop. Jag tänker ner till den. Finns i beskrivningen. Plug that merch. Vad såg vi nu förra lördagen? Det har jag glömt redan. Jag är ofta så. I lördag så såg vi blindtest. Vad heter det? Chili cheese och... Jag skulle säga Max Burger King. Vi ändrar det alltså? Ja. Och de här var starkast och det tycker jag är godast. 8 får de sista. Egentligen skulle vi ha gjort så att vi matade det. För ja, egentligen skulle vi göra när jag var helt linda också. Ja. Man ser ju skillnad på de där hamburgarna. Det är hamburgare ganska tydligt. Så, speciellt om man äter många av McDonalds. Mm. De ser man ju direkt. Men, chili cheese var svår. Ja, jag blev väldigt förvånad att ni inte gjorde bättre ifrån er. Men samtidigt så var jag faktiskt tvungen att dubbelkolla med Ida när vi gjorde andra gången. Mm. För det såg verkligen inte ut som rätt liksom. Men ja. Nu på lördag då gör vi en returning. Det är tror jag första som återkommer. Ja. Och det är egna chokladsmaker. Men med Akai den här gången. Det här är ett väldigt bra avsnitt. Ett av de roligaste att spela in. Ja, det finns ju vissa saker man inte ska kombinera med mjölkchoklad. Det är tydligt där. Jag trodde du skulle dö faktiskt. Fick en dörr nästan blir tittad på. Och rent visuellt så finns det en viss skillnad. Figgen sa att han inte skulle klippa sig. Varför? Jag orkar inte med håret. Det är ett otyg. En vacker dag kommer det bli trendigt. Och då raka sig. Ja, men det har ju varit jättelänge. Ja, på 90-talet, men då var det fel personer som gjorde det. Bästa med kebab är att man får dessert. Det är dessert. De här tycker jag hör till. Jag tar dem alltid sist. Vad tyckte du om den här då? Kebaben? Snålt på såsen. Sen brukar jag beställa utan grönsaker också, för då får man mer pommes frites och kött. Men jag känner att det här var enough. Jag tyckte bara sallad där i veckan nu. Det gör att man får en mindre magsäck. Och jag känner det ganska brutalt just nu. Den legendariska kebabkoman är på intågande. Är du en sån som väljer, nu valde du en svart kola. Och är det medvetet? Ja, jag tycker ser det godare. Förutom ibland, då kan det vara så här en burkkola. Kan vara så jävla gott, men då ska det vara med socker. Flaskkola kör jag, det är en mental grej generellt. Men sen så är det ju så att när det gäller cola daddy var intressant att beställa cola från olika länder, vanlig Coca-Cola. För det är ett koncentrat som görs i Atlanta, va? Ja. Och sen så skickas det här koncentratet ut i världen och så fyller man på med vatten och socker i landet där det är då. Och alla har ju olika typer av vattenkvalitet, det är olika mycket klor i, olika mineraler, olika typer av socker. Jag tror det är rörsocker, nej inte rörsocker, vad heter det? Betsocker i svensk cola. Och jag kan tänka mig då till exempel, i USA så är det majsstärkelsegrejen, syrup, det är corn syrup. I Tyskland så ingen aning. Kolkraft. Så därför tror jag att det faktiskt smakar olika. Och att man egentligen då skulle försöka få tag på 10 olika kolor från olika länder. Och blindtesta sig på dem. Så man vet inte vilket land det är, utan man ska bara bedöma smak. Helt enkelt. Vi ska säga det också att vi kommer ju åka till Comic Con i Göteborg. Så ska vi försöka ha en länk till det, om ni är intresserade av att träffa oss. Jag, Thomas och Ida. Vi vet, Montefianton ska vara där någon dag. Whippet och Polsky är osäkra på. Det får man se, det får väl de ha i Phnom i så fall. Så det blir kul. Inte att vi är osäkra på Whippet och Polsky, utan att vi ska dit. Nej, det kommer även kändare personer också. Yes. De som kommer då, bland annat på Comic-Con, är Gaten Matarazzo.
Det är säkert inte uttala så, men han är ju med i Stranger Things. Och det är han som har krulligt hår och har en tandsjukdom. Typ. Och sen tror jag kommer någon mer. Det stod ett frågetecken där. De kan man betala för om man vill ha. Exakt, man får köpa en biljett för autograf och bild. Typ. Jag måste säga, jag är inte helt tillfredsställd faktiskt. Av maten? Jag hade kunnat ta en till. Sen brukar jag alltid göra så här när jag ätit. Du la din fint där. Ja. Jag är lite så allergisk mot... Ja, det är ljudet. Ja. Vi ser ju en från Game of Thrones. Det är väl någon sån här drake, tror jag. Mm. Som någon har modellerat snyggt. Kommer lite serietecknare ett gäng som jag inte har en aning om vilka det är. Miranda Hedman heter hon som cosplayar som Daenerys Stormborn. Monty Fenton, inga konstigheter. Så det finns en länk till Comic-Con Göteborg i beskrivningen. Jag tror det börjar bli dags att skynda sig på om man vill ha biljetter dit. Men så är det så. Jag tror det. Okay. Speciellt när det gäller hotell och liknande om man inte bor i Göteborg. Ja, det är absolut. Och så, det kommer vara ute vid Åby-travet. Åby-mässan. Som är väl mot Mölndal till. Så det är typ Göteborg. Vi kommer även komma till Comic-Con i Stockholm. Yes. Vi kan lägga länk till det också. Ja. Jag tror det finns så här early bird-biljetter som är lite billiga till exempel. Mm. Ja, där ska man ju, om man vill bo där ute vid mässan där, då måste man ut i tid och boka hotell. Och inte 2 veckor innan, som jag brukar ha haft lite tur många gånger, men inte alla. Vi kommer vara i Comic-Con Göteborg lördag och söndag. Yes. Och sen Stockholm så är det fredag, lördag och söndag. Mm. Det blir kul. Det blir spännande. Mm. Ja, kära tittare, vad tyckte ni om detta? Där vi talar om allt som är både brett och smalt i detta lilla segment här på Inga Konstigheter. Tycker ni om det vi gör? Vet ni vad ni gör då? Trycker ni den här tumme upp-knappen och om ni inte redan prenumererar så gör ni det. Tryck i den lilla ringklockan så ni får en notis varje gång vi släpper klipp och sociala medier och sånt. Det finns i beskrivningen. Tack så jättemycket till egentligen dagens sponsor som blir Comic-Con. Exakt. Mm. Glöm inte att prenumerera, tumma upp och kommentera så ses vi. Ja, nästa gång. Hej! Hej, hej, hej! Eller dörr.